senast. Men nu alltså tillbaka Malcolm Mwenza. Singh mot Nyström, ytterbacken som fyller på. Nyström med den passningen in också. Nyström igen, liggandes. Hittar han in mot inbyte Mwenza och här kommer ett skott i mål. 1-0 guys. Målskytt Luka Mijailovic. Men nu alltså tillbaka Malcolm Mwenza. Singh mot Nyström, ytterbacken som fyller på. Nyström med den passningen in också. Nyström igen, liggandes. Hittar han in mot inbyte Mwenza och här kommer ett skott i mål. 1-0 guys. Målskytt Luka Mijailovic. Nyström sprang in på planen till slut. Han som var på väg att lämna. Akintoye. Kiddo. Kiddo får in den bollen och då kommer kvitteringen för Syrianska. Det är Felix Michel i den 90:e matchminuten som utjämnar för gästerna. Syrianska FC kvitterar på Gamla Ullevi. Och målet faller sent i den här matchen. Och det är Ugandien Kiddo, inhoppar i matchen, som kommer runt, skickar in den bollen och här vräker sig Felix Michel fram. Och det här är ett mål som kan betyda väldigt mycket för Syrianskas del. Målet föll just som matchen gick in på stopptid. Och Felix